Jag är snappo. Jag gör en superdykning här nu. Låter gött. Det är lite rappare nu, ja, eller? Ja, tror du det är det? Hur fan kommer det så här? Ja, rätt tyngdpunkt nu, vet du. Ja, det är verkligen så jävla lite som gör det. Ja. Helt sinnessykt. Just all. Vackert. Fy fan vad grant. Men du är fan med fläps där på trasigt och nu blir det jävligt att landa. Försök att landa på rätt sida av ån den här gången då. Okej. Är det skitrapp nu, vet du? Bara få skjuta bak tyngdpunkten några, ja det är typ en halv centimeter. Så ligger det perfekt. Konstigt. Det ska bli ytterst konstigt att landa detta. Stör mig inte nu men när jag har full fokusering på segelflyger. Jag tog ditt munsår där. Så. Nej. Ja, okej. Okay. Ska vi se hur jag ska landa detta då? Jag får komma därifrån. Det är ju rätt vindstilla. Ja. Det är ganska vindstilla. Ja, men den glider ut om hej, kom och hjälp mig. Du får ta en längs strippen då. Ja, det är, du vet, du borde pröva. Ja, men det är snart. Ja, vi får. Det här är helt jävla underbar känsla. Hur fan ska jag landa den då? Jag får landa där bortifrån kanske, det är lättare. Mm. Något utav hållen. Okej, då tar vi det bortifrån då. Jag bestämmer mig nå. Det blir för hög hastighet, vet du. Det går inte. Nu, men nu vet jag vad jag ska göra. Fy fan. Det blir för hög hastighet. Du vet, den glider i evigheters evigheter där nu. Ja. Ja, jag får ta den därifrån då. Komma långt bort därifrån. Typ där. Det kan bli coolt. Ja. Oh. Kom nu en vind. Det ska gå. Den ska ner. Touchdown! Utan flaps! Det gick ju bra! No. Ja, men! Grymt! Fy fan! Fy fan, vilken jävla känsla det var nu! Det var så här! Perfekt avvägd, du måste nästan pröva, vi får ladda! Du får ladda, jag ska väga inte den här jävla stolen bara. Men... Ja, just det. Eller lämna, eller vad det nu var. Fan var det en gled, det var nästan, du, shit vad långt bort jag fick gå ner och då landade den ändå här. Du får nästan tassa bilarna där borta innan för att landa ja, rätt liksom. Men kolla här var perfekt den landade för här var det en öppning i muren. Det är du. Ja det var ju förutbestämt. Ja det var förutbestämt.
Och den är hel! Åh, mitt lilla kulari! Bästa planet jag någonsin har ägt! Det var tur du köpte det! Ja. Oj, cockpiten har bara lossat! Oj, jävlar! Oj! Ja, det blev landningen. Ja. Fantastiska prylar. Ja. Du är förnöjd. Snoret brinner då. Det gör inget.